Hallå där! Hallå, hallå! Då så börjar det närma sig helg 3. Ja, och det ska bli så himla kul att den här kursen nu går till sin ända. Mm. Och frågan är, vad händer i helgen? Ja, det kommer bli så här att vi kommer starta klockan 17 nu på fredag då. Och där kommer vi ha lite, värma upp lite yoga och gång. Så vi landar lite grann efter resor och så. Sen kommer vi att gå igenom lite kort liksom, hur har det gått för dig? Liten uppföljning på det. Och sen kommer vi att växla över till att testa lite slagtekniker. Ja, gå igenom teknikerna som varit kursen. Så att en chans helt enkelt att få lite hands on och lite feedback och sådana grejer från oss. Ja, lite återkoppling där. Och sedan är det ju lite soppa och sen så förbereder vi oss för en pudja. Och där har vi en fråga till dig, för nu har vi ju genomlevt här en gång, så att vill du passa på att liksom hålla i det här pudja-eventet, så anmäl det till oss. Och skulle vi vara flera, det finns plats upp till 2 stycken, och blir det flera så... En till 2 stycken, och vi vill ha svaret senast måndag. För sen kommer vi då meddela vilka 2, en eller 2 det blir som får hålla i det här eventet. Så ta det som en möjlighet för dig som vill träna, så gör inte vi det, utan det är helt enkelt du som gör det. Ja. Sen efter pudjan... Och vi stöttar ju givetvis. Ja, absolut, ja. Vi är där. Sen är frukost. Mm. Eller pudjanatten och lite tysta och lite frukost och lite så. Och sen så börjar då dag 2 och där kommer vi nog gå in på det här med terapeutisk gång. Mm. En genomgång av det, och vi kommer att gå igenom både sittande och liggande. Så man får träna på varandra. Ja, man får träna på varandra. Mm. Och däremellan så kommer vi ha en lunch också. Mm. Och på lunchen händer det något speciellt för halva gänget. Det blir uppspelning. Ja, just det. Ja, det blir ju lunchen, för det blir ju 2 luncher. Man lunchar i tursom och lunchar. Och där får man spela upp då. Så, och det är oavsett om man har klarat, eller är klar med den teoretiska delen, om man säger. Så alla spelar upp för att få den delen klar. Och sedan då kan man göra sin teoretiska del klar hemma i efterhand. Om man nu inte är klar till på fredag. Och vad kommer vi att titta på i första hand när vi ser dig spela upp? Uppspelningen i första hand, det man ska klara är ju de grundläggande teknikerna, så man behärskar klubba gång. Mm. Och även att man klarar det här med att ta upp och plocka ner gången, alltså ljudnivåer, att man kan styra ljudnivåerna, att man kan plocka upp den och även ta ner den. Mm. Spela tyst, spela högt och ja. Det är egentligen de 2 bitarna som vi tycker är viktiga att man behärskar. Ja, och sen så har vi den här dagen nästan gått mot sitt slut. Vi kommer ha en eftermiddagsfika, lite sammanfattning, prata lite world peace och gå igenom lite Socialstyrelsens normer och titta på lite decibelmätning och sånt. Ja. Så ser den här helgen ut. Och ja, det här ska bli superspännande tycker jag. Och knyta ihop säcken. Och jag vet att en del har ju valt att en del har inte gjort färdigt det som man ska göra, eller det som vi hade planerat i den här kursplanen. Och det är lite grann fiffigt med det här upplägget att du kan ju faktiskt välja. Så jag vet att några väljer att inte göra klart den teoretiska delen, utan kommer göra det i lugn och ro sen på hemmaplan. Och det ser vi bara som en fördel och en möjlighet. Så. Yes. Så med detta önskar jag hjärtligt välkommen då till Värnamo nu på fredag. Så syns vi då. Hjärtligt välkommen. Hej hej. Hej.